Varmt välkomna till volvosweden.se och Youtube-kanalen. Idag ska vi ta och byta ut bromsoket från den här sidan. Det bromsok som sitter på där nu sitter helt fast. Vi har försökt att massera så att kolvarna får lite rörlighet igen, men det höll endast en vecka. Så att nu tror jag vi kör på ett helt nytt bromsok här. Och vi ska även kanske byta även bromsskivorna. Och beläggen byter vi naturligtvis också på bägge sidor. Men vi ska se först hur skivan ser ut, om vi ska ta även den då. Så att ni får haka med idag. Vi har en video sedan tidigare som jag kastar upp här uppe i hörnet här. Som visar när vi har bytt bromsok tidigare på en Volvo S80. Så att ni får haka med om ni vill. Glöm inte tumma upp klippet och prenumerera om ni inte gör det redan. Ta bort hjulet här då. Så där, det vi börjar med här då, det är att ta bort de här gummiplupparna här. För bultarna till åken sitter skyddade med de här. Sen har vi en här nere också. Så att det är 2 bultar till själva åket som vi måste lossa på. Så där, jag tog fram en liten sån här spegel här så vi kan se hur skruvarna ser ut, eller bultarna. Vi ska se vad det är för storlek. Jag tror det är en insex där. Så vi ska ta fram en insexnyckel. Nu tog jag fram en sån här hederlig insexnyckel här. Ska vi se om vi kan få loss den här. Vet man om att åket har suttit fast där länge, att ingen har lossat på den här på ett tag, så då lär man nog kanske kasta på något 556 eller någonting på de här bultarna. Första scenariet här, det är om det skulle sitta fast ordentligt. Tar vi en sån här rackare. Så vi har någon lite. Jag har nog inte så mycket rum att sätta den där på. Ja då, här kom den. Det behövdes bara lite grann där, så kom den på en gång. Bara som man knäcker loss bulten ifrån åket där, så då brukar det gå rätt så lätt att få ut det där på en gång. Så, här fram sitter en liten säkerhetsdetalj som håller fast oket och okhållaren ihop här. Den här lilla fjäderhållningen ska vi ta bort med en skruvmejsel. Så, tar vi bort den. Så där, då kan vi ta bort de här bultarna som samtidigt är glidbultar till oken. De här ska vi smörja in sen med nytt silikonfett på de här så att de blir väldigt bra glid på de här. Så att vi tar bort den ena där. Och sen försöker vi även att ta bort den andra här.
Så, då har vi den andra glidbulten också där. Se om vi kan få bort det här åket. Jag sitter rätt så hårt där. Försöker att pressa ut korven så mycket det bara går här. Eller in. Pressa in korven. Så att det inte sitter så kraftigt fast där. Den sitter hårt där. Så, här kommer här okhållaren skulle jag också vilja ha bort nu för att kunna göra rent med spåren ordentligt och få det lite snyggt här. Nu när vi ändå ska på ett nytt ok och nya belägg här så kan det vara ganska bra att kunna göra rent det här ordentligt. Så att vi ska försöka få bort okhållaren härifrån. Och det här kan sitta som berget. Här behöver man spraya på lite först innan vi ens provar att lossa på den här. Vi kör med lite rostlösningsspray eller någonting. Och den här okhållaren sitter med 2 bultar här. En precis just här där jag håller fingret här. Och den sprayar vi på med lite. Nu har jag sån här Biltemas rostlösningsspray. Det är det jag har. Jag har även en trasig sån här flaska som man kan faktiskt spraya på lite grann utav VD40 också här. Så man trycker lite grann på den. Och sen har vi en till här nere som vi ska spraya på också. Så. Låter vi det där ligga på en. Då har vi fått på stora förlängaren här då. Och värsta scenariet så får man ju prova då. Och se om det här vill funka, och det funkar ju jättebra. Och tipset här i värsta scenariet, om det nu inte skulle gå att lossa på den här, får man försöka att styra in den så att man får på ett sånt här extra rör här på den här. Får man ännu mer kraft här. Så här. Ja, sådär ja. Det funkar jättebra. Bara så man får loss den typ så att den börjar röra sig. Då brukar det faktiskt ha antingen knäcka till så att man känner att den lossar den där. Där nere är fortfarande lite trög. Nu ser ni att själva okhållaren börjar ju faktiskt att släppa på en gång här. Och är det så att ni ska byta skivor, då måste ni ta bort den här okhållaren, för den sitter och håller i skivan på plats här. Om ni nu ska byta skivor. Annars är ni rädda för att inte få loss den här,
Så då får man ju försöka göra rent här ändå. Med spåren här och försöka göra det så rent och fint som möjligt. Så där, då tar vi bort den här okollen. Då ska vi ju rent den med stålborstehjulet där inne så att det blir riktigt snyggt och rent. Det är när man kör med stålborstehjulet här. Skyddsbriller på naturligtvis. Så att nu kör vi! Det viktigaste när det gäller rengöring av de här, det är att man försöker komma åt de här spåren så bra som möjligt. Där bromsbeläggen ska liksom glida. Så att här gör vi så här extra noga på. Stålborste här. Nu kan vi gå och sätta på det här igen på bilen. Bromsokshållaren här, den ska ju momentdras när vi drar åt den här nu. Den ska dras i 100 Newton enligt boken. Så att vi ska ta fram den här momentnyckeln här och dra åt den där till 100 här. Drar vi fast den här. Så mycket så att vi inte orkar dra den någon mer. Så, då har vi den nedre här också som vi ska... Där, 100. Så då kan vi börja förbereda och lossa på bromslangen här. För nu när vi ska byta åker här så behöver vi lossa på bromslangen. Så att vi sprayar på lite grann. Så att vi... Så, nu tar vi och kan vi lägga på lite utav den här VD40 här också. Så. Ja, jag fick ju en liten justering här. Nu satte jag på oket lite tillfälligt bara så att vi får bättre grepp om den här. Och sen använder de här specialnycklarna till just det här bromsrör och bromsnipprar och allting. Då får man liksom större yta här och kan dra den här. Så att då provar vi att dra den här bromsslangen lite grann. Jag får ta i lite grann. Så. Där är den lös, ser ni. Då har vi ju det nya bromsoket här då. Så ser det ut.
Så. Och då sitter den här skyddet här på. Det som ska vara till bromsslangen här då. Så där, då ska vi ju skifta det här då. Och man kan lägga lite papper under här, för det kommer droppa lite bromsvätska här. Kommer det göra nu när vi lossar på det här. Så att vi suger upp det där ganska fort det där. Och sen har vi då vårt nya ok redo här för att skifta ut på en gång här. Vi vill ju inte ha någon smuts in i det här bromsslangen, så därför har vi ju rengjort för det här och allting. Så att vi har rent och snyggt här. Så att vi inte får med oss något skräp. Och vi skruvar av slangen ifrån själva oket. Så. Nu börjar det droppa lite bromsolja där nu då. Och det gör ingenting. Bara så man håller koll i nivån till bromsvätskebehållaren där, så att det är bra nivå på allting där. Så, ingen smuts alls där. Och då tar vi den här nya här. Så. Det blir lite smutsigt av det här. Ta lite mer. Så. Nu. Ingen läckage alls. Nu kör vi på lite utav den här bromsrengöringen här. Men det som vi saltar bort. Ta och kika på de här nya bromsbeläggen då. Så att vi ska ju ha nya bromsbelägg bägge fram nu då. Så att ska se här då. En sån ska vi ha. Och sen ska vi ha en sån där. De där två är till andra sidan. Där, då ser ni de här spåren här.
där bromsbeläggen ska glida här. De här spåren, de tar vi lite sån här kopparpasta på här. Och bara gör så att det skyddar lite grann från rostbeläggning här. För att de här vill man att det ska glida så bra som möjligt när det gäller bromsbeläggerna. Så att så då skyddar man med lite kopparpasta på de här glidytorna här. Det behöver inte vara så mycket, utan bara vi ska även ta och lägga på lite utav kopparpasta på själva bromsbeläggen på kanterna också. Så. Sådär va? Sådär. Även bromsbelägget ska vi köra lite kopparpasta på här. Och det brukar inte heller vara så mycket, bara här på kanterna lite grann. Här inne vi. Brukar vilja ha lite grann på just alla kanterna här runt omkring. Här brukar jag köra. Inte alls så mycket, utan bara lite grann här. Så. Och sen kan vi då sätta dit den här bromsbelägget på plats här. Så. Och sen ska vi även ha lite kopparpasta på det här belägget då, lite grann på kanterna. Ta fast bromsbelägget på det här viset. Så att de här glidbultarna ska vi smörja på lite silikonfett på, så att de glider riktigt fint de här. Och nu behöver vi inte ha så mycket. Jag kan öppna den här också. Så. Oj. Så. Där. Så. Så. Och så ska vi titta så att den undre bulten också glider på bra här. Så där, då har vi hittat den nedersta bulten där med här. Så då kan vi faktiskt dra åt den här lite grann här. Så. Sådär. Och sen har vi den övre.
Sådär. Kan ta någon till sån där. Så. Och nu har vi ju bra rörlighet på det här oket här. Det är ju superfint. Det är ju jättefin rörlighet på det här oket. Sist men inte minst den här bygeln som låser oket och okhållaren på plats då. Så att här måste vi ha lite. Och sen när vi ändå håller på här med bromsarna här så kan vi ju torka av den här bromslangen lite grann. Så. Och sen använder vi även lite silikonfett på den här. Så motverkar vi lite torrsprickor på bromslangen. Då blir ju bromslangen precis som sprillans ny här. Så, perfekt. Ja, då har vi bara luftningen kvar att göra nu då. Men den tänker jag ändå gå in på den här videon. Men om ni vill se den så finns den i en andra videon som jag har lagt ner i beskrivningen här. Som visar hur man luftar bromsarna. Men det finns ju olika alternativ. Man kanske har en sån här självluftare som man kan koppla på här. Vi gör det gamla hedjela metoden här att vi pumpar på bromsen några gånger och sen håller han nere bromsen där inne i kupén där inne medan jag lossar på bromssnippen här så att luftbubblorna kommer ut. Och sen så skruvar jag igen den här luftnippen och ber att han bromsar några gånger till där inne i kupén. Och sen släpper jag bromsnippen och då kommer ju alla luftbubblorna ut här om man kan sätta på en slang här också om man vill. Så att, men det visar jag inte i den här videon. Men nu är vi färdiga med bromsoksbytet här. Så att gilla gärna klippet, tryck gärna en tumme upp, då blir vi glada. Glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack ska ni ha. Hej!